kommer en chans. Det kommer så fort. Lika fort är den förbi. Och vi fick inget gjort. Men vi vill så mycket. Mycket mer än alla tror. Inte bara existera utan även så. Föns som gror. För vi vill, vi kan. Och vi ska visa det en vacker dag. Vi vill, vi kan. Men vi behöver lite hjälp. Och vi behöver det nu. Säger, tryck inte för högt. Ta det lugnt. Då säger det till mig och dem. Säger det till dig. Men det ger ingen framtid. När man går utan jobb. Man blir mer och mer apatisk och självkänslan i botten. Men vi vill, vi kan. Vi ska visa det en vacker dag. Vi vill, vi kan. Men vi behöver lite hjälp. Och vi behöver det nu. Sjunkit ner i någon sorts likgiltighet, va? Någon sorts, någon saknar förmågan att ta saken i egna händer och ta egna initiativ och vet inte, bygga på sina egna idéer, va? För alla har så väldigt mycket idéer om allting, fast det tycker inte det är särskilt många som gör någonting faktiskt. Om man går ur gymnasiet, va? Eller om man nu går ett gymnasium, man går ur nian kanske. Då är man van vid att samhället har tagit hand om en precis hela livet, va? Kommer till oss och vi kan stärka deras självförtroende genom att det är inte så lätt för dem kanske att gå arbetslösa en längre tid. Då är det, när man bara har dem där och de känner att de gör något vettigt och att de är accepterade och inte är värdelösa, det hjälper dem. Bummel, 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 är det bimmel något att göra?
bandet sin kött så slött. Lycka, lycka, lycka i en säng. Drömma, drömma, drömma om en äng, äng, äng. Lalludidudu. Thank you.